Att tillaga i en vakuumpåse är en fantastisk teknik där man bibehåller alla smaker i själva påsen. Lite vitsparris, citronsaft, lite salt och så lite socker för bäskan i sparrisen. Och en bra klick smör. Dags att försegla i vaktmaskinen. Där sätter vi in sparrisen på 95 grader i ånga. 12 sköna minuter så är vi hemma. Nu är den klar. Sparrisen är härlig. Ni kan se juicen som har kommit ur sparrisen och tillsammans med smöret och de andra kryddorna blivit en riktigt härlig sky till. Råvaran som tillagas på det sättet blir otroligt varsamt behandlad. Såklart måste man alltid smaka av. Det är otroligt koncentrerad med den där lilla smöriga smaken. Mm. Otroligt gott. Kolla in mer om smör på Arlas hemsida.